Hej och välkommen till veckans läsläxa. Vi ska läsa kapitel 14 som heter Hur kunde du? Och efter jag har läst läsläxan så kommer det lite frågor här inifrån klassrummet på fredag eftermiddag. Det är jag som sitter här och så är det Snögubben och sen är det en annan person som sitter bakom mig. Den ska ni få gissa vem det är. Men nu börjar vi läsa. När Asta kom till korsningen nästa morgon var det ingen där, trots att hon var lite sen. Hon väntade en stund, men sedan var hon tvungen att skynda sig till skolan. Hon kom precis in när Olle skulle börja första lektionen, och då satt Cesar och Bea redan i sina bänkar. Konstigt. Idag måste vi bestämma oss, sa Olle. Vad ska vi sjunga på musiknatten? Jag vet en rolig sång, sa Sam. Den går så här. Ämse, vämse, spändel, klättra upp för trän. Alla utom Olle skrattade. Näha, sa han. Då får vi lösa det på något annat sätt. Får se, ni är 21 stycken här idag. Då kan ni vara 3 i varje grupp. Dela in er som ni sitter. Ni får 20 minuter på er. Sen ska varje grupp ha varsitt förslag klart. Genast delade eleverna in sig i grupper. Oj, nu ska vi se här. Boken ligger still. Asta vände sig till Cesar och Bea, men de hade redan frågat Siri som satt bakom och hon ville vara med dem. Då blev Asta sur. Om inte de ville vara med henne så slapp de. Hon satte sig med Daniel och Lisa istället, men hon kunde inte koncentrera sig. Vad var det som hade hänt? Skulle Bea och Cesar bara strunta i ABC-klubben? När hon tänkte på det mindes hon plötsligt gårdagen, hur hon bara hade gått iväg med kulan fast de andra också behövde den. Nu kändes det där med Sigge inte särskilt viktigt längre. Hon kände sig bara dum och elak. Asta sa inte ett ljud i gruppen. När Olle samlade dem igen och frågade vad de hade kommit fram till hade hon ingen aning. Det enda hon kunde tänka på var Cesar och Bea. Jaha, sa Olle till slut. Bra, då var det bestämt. Vad skönt, nu tar vi lunch. Vilken sång det blev, det visste inte Asta. Asta kom först av allt till matsalen. Hon satte sig vid deras vanliga bord. Och om hon bara fick prata med dem skulle det säkert bli bra. Asta vinkade när Cesar och Bea kom in i matsalen, men hon var som luft för dem. De sa något till varann. Sen satte de sig utan att se åt henne. God lunch, försökte Asta sen. Jag gillar korvgryta. Ingen svarade. De såg inte ens upp, bara fortsatte att viska med varandra. Det var den längsta lunch Asta någonsin ätit. Hon försökte låtsas som hon inte brydde sig, men det gjorde hon jättemycket. Cesar och Bea åt snabbt, reste sig och gick. Asta fick en idé. Hon sprang och hämtade momman i sin väska innan hon gick ut på skolgården. Där satt Cesar och Bea med huvudet tätt ihop och viskade som om de hade viktiga hemligheter. Asta gick fram till dem. Blunda och räck fram handen, sa hon till Bea. Bakom ryggen fingrade hon på momman, men Bea bara suckade trött. Sen vände hon sig mot Cesar igen. Nej, det funkar inte. Någon som vill komma hem till mig och se en film ikväll? Försökte Asta. Mamma ska hyra katthotellet. Båda skakade på huvudena. Vad ska ni göra då? Det var inte meningen att låta så ynklig, men Asta var livrädd att de skulle göra något utan henne. Ingenting med det i alla fall, sa Bea. Jag var urusel på matchen igår, det var ditt fel. Och jag köpte fel grejer och fick för lite pengar tillbaka. Muttrade Cesar, gissa vems fel det var då. De blängde surt på Asta. Sen gick de sin väg och lämnade henne ensam kvar. Aldrig hade Asta känt sig så ensam. Efter några meter vände sig Bea om. Jag trodde att vi var kompisar, sa hon. Hur kunde du? Ja, hur kunde hon? Asta hade inget svar. Det var veckans läsläxa och faktiskt terminens sista läsläxa.
Så att nu vill jag att du tränar riktigt ordentligt i A och B och C-boken. Så ska vi höra hur det låter när du läser din läsläxa tillsammans med din läsgrupp på fredag. Vilka framsteg du har gjort. Säkert jättemånga. Försök att förstå det du läser. Läs den om och om igen så att du kan berätta för kompisarna på fredag vad det var den handlade om. Och nu kommer vi till veckans kluriga fråga. Vem är det som sitter bakom mig i klassrummet och jobbar på fredag eftermiddag? Är det bra snögubben, så sitter det någon här långt borta. Kan du säga någonting, du som sitter där borta? Hej! Kan ni gissa vem det är nu? Kan du säga någonting mer? Hallå där! Kan du beskriva hur du ser ut? Jag har lite brunt, vad heter den igen? Vi tar och tittar på benen. Där visar vi. Här är veckans fråga. Vem är det som sitter och jobbar? Tack för att du lyssnade och lycka till!